Idag kör vi Roblox! Ja, vi kör Jailbreak av gruppen Badimo. Ja. Eller, en heter ju Asimo. Och en heter Asimo 3089 tror jag. Ja. Och så en heter Bad CC. Ja. Men i alla fall, idag så ska vi köra Jailbreak. Men du måste skriva say hi to YouTube. Eller det gör jag. Mm. I alla fall, idag kör vi Jailbreak. Och vårt mål idag är att vi ska råna Diabanken, om ni känner till den. Så vi tänker först... Var satt du? Jag är i visitörstället. Ja, här är du. Du bara stack iväg utan att säga till. Mm. Visitor, var då? Men jag kommer ut nu. Så vi ska... Vart är du? Jag kommer ut nu. Ja, oh, jag ser inte. Inte det där visitörstället. Jaha, där är du. Ja. Förlåt för att det tar så lång tid för mig. Så jag tar och rymmer igenom klockorna. Filip, du får ta bilen. Ja, då vi gör våran. Nej, men det är ju jag som går här. Där vid klockorna. Jag tar också klockorna. Men du får köra. Okay. Vi ska till Criminal Base först. Ja, för att hämta pistoler och... Ja, och ta våra egna kläder. Ja. Igår fick jag mina första Robux. Mm. Så ni ska få se hans nya tröja. Ja, vi berättar inte vad det är på den. Det är ingen person som har dött. Nej, alltså, då skulle jag rapportera den. Den här kan du lägga ut på YouTube, kolla. Det är min pappa här som kommer och visar en video. När vi är i Luleå. Ja. Det var bra. Åh gud, jag har en bil. Det låter jättehögt. Pausar du? Nej. Nej, bra. Vart är du? Det är en polis här uppe. Jag kommer. Det var några som sprang in i mig så att jag ramlade. Men jag kom inte upp så. Ja, nu kan jag få en bil. Nej, vänta, är det en bil framme? Den där killen där tog bilen som precis kom. Ja, jag vet. Så. Jag ska bara vänta tills den kommer. Åh, nej, nu är det en noob. Eller, bacon här! Ja, bacon här! Oh, det är nu, bacon nu. Här. Locka! Jag ska dra ut honom, kom. Åh, det kom då! Har du unlockat? Nej, men tryck! Kan du så, locka. Ja, och så kör vi. You can lock your car. Let's go! Nu åker vi. Din pappa ropar. Vi tar en liten paus. Så, då är du också. Okej, nu ska jag göra mitt coola trick. Jaha. Vi körde det här, när vi körde det här förra gången. Wow! Då började han volta och flyga. Det var coolt, va? Skriv i kommentarerna hur coolt det var. Skala 1-10. Skriv Philips stunt var... Alltså ni ska inte skriva... Alltså ni ska skriva... Skala, något typ, skala 1-10. Alltså, 10 vet... bra, eller 1 dåligt. Ja. Ni kan skriva jättedåligt, för det men, var... Vänta, det är en helikopter, eller är det där polisen? Jag ser inte riktigt. Det är så bussen där. Nej, vi kör bara. Nej. Men kör bara. Men det är polis. Det är motorcykel där bara. Men åk in. Jag försöker. Jag vet inte göra så att den här videon blir lång. Nej. Det är därför du ser fort. Har du lockat bilen? Ja, jag har lockat. Bra. Har du lockat på bilen, Filip? Ja. Har du en visselpipa? Hur ser den ut? Den har jag aldrig sett. Du har inte berättat för mig om att du har en visselpipa. Det är ingen visselpipa, det är en spann. Åh, här! Visa! Men Filip, med stod åt fel håll. Men Filip, stå bara åt ett håll. Så. Så. Titta, här är den. Avicii! Rest in peace, Avicii. Han dog.
20 april 2018 på en fredag. I Muscat, Oman. Alltså i Oman. Och det här är mina kläder. Jag är ingen bacon här. Oj. Vissa som kanske tror det. Men från början är man ju det. Jo, det är man. Jag har ett kallat noob då jag testar i våran noob. Skulle testa varens Terminator. Men då kallar de mig noob. De tyckte att jag såg ut som noob. Okej, nu ska vi råna en diamantbank. Diamantbanken, det är vårt mål idag. Har vi sagt det? Filip, har vi sagt det? Ja, det har vi. Har vi? Jag kommer ihåg det. Ja. Vänta, är det någon som har sagt hej till YouTube? Du kan kolla. De skriver så mycket i det här spelet. Ja, 62 stycken de skriver nu. Nej, jag hittar inte någonting. Jag kan testa att skriva igen. Jag kör inte! Hur gör du? Say hi to... Ska vi se. Okej, håll chatten öppen. Mm. Det var en som skrev can't. Can't. Nu är det tre stycken som skriver, vad står det? Want key. Can't. Hashtag, hashtag, hashtag. Bäckle, okej, okej. Desardium, Ben. Alltså då, alla skriver skit känns som. P is my friend. Jag har P 8427. Okej, okay. Copperdium. Ja, men det var dålig. Filip, hur bra är du på att köra ens? Ja, om vi hade bara keycards skulle... Ah! Molde, du hoppade av! Nej, det här är inte diamantbanken. Nej, precis! Varför hoppar du av? Du måste... Jag tänkte att det var diamantbanken. Nu, det är någon som blåna. Jag hörde att det lät. Ja, jag hör också att det lät. Mitt i mitt vänstra öra. Spring, Molde! Han kunde inte ta mig. Jag stod i... Nej, han tog mig. Jag stod i ett träd. Han tog Nej! Mig. Han tog mig. Du hade lockat bilen så jag tänkte... Jag kunde inte komma in. Förlåt. Förlåt. Hjälp. Länge har jag spelat in. Vad händer nu? Ja. Molde, förlåt mig! Den här videon får... Den här videon får bli max 10 minuter. Tycker jag. Åh, oh, say hi. Jag vill bugga mig genom gallret. Nej, jag buggar mig inte. IT. Ser du det här? Ja, ja, den Filip. Va? Ser du mig? Nej, jag ser inte. Jo, men du andra hållet. Andra hållet. Andra hållet. Men va? Och så där rakt fram. Ser du hur jag är? Nej, det var för sent. Men ni tittare såg hur jag var. Jag kanske kommer se hur det såg ut. Ja, i videon. Alltså, testa att spela det här spelet. Det är bra. Ja, fast skaffa Roblox. Ja, skaffa Roblox. Vi är där inte vem som helst. Nej, inget sån här random. Nej. Det här är våra egna privatkonton. Nu flyttar jag. Men vilka får vi äda? Vi äder ju liksom vilka som helst. Nej. Ja, men ni kan äda Filip. Så, eller förresten, jag ädar ju faktiskt alla som... Ja. Skriv bara in Molde 123. Åh, tjena Rockholm! Och så send friend request. Nej. Och så kommer jag svara ja på den, så är ni med som vän. Add friends står det egentligen när man söker det. Saksamma. Saksamma, men ganska rutsamma. Det är inte samma sak, Filip. Okej, okej, eller hur? Nej, Filip! Olde! Nej, jag hann inte. Olde, jag kommer! Ah, du öppnade åt mig. Tack. Oj, nu kom jag upp. Och så sticker jag. Nej! Jag kommer inte springa långt. Okej, då hämtar du mig. Nej, vänta, jag kommer nu. Snart så kommer ni få se mig köra på dator för jag har beställt en ny dator. Har du? Ja. Men vad roligt. Jag vet. Jag har inte någon dator. Jo. Nej. Du får spela på en dator. Ja, men jag har min egen. Du kommer väl från... Vänta, jag har kvar mina gamla kläder. Ja, det är en bugg. Någonting bankar i bakgrunden.
Går inte upp då? Du blir halshuggen! Kolla bara. Du blir halshuggen. Åh, va? Jag kollade på Philips skärm. Blir halshuggen. Se det här. Det är kanske är svårt att se, men... Jag blir halshuggen. Jag har fastnat. Nej, jag tror att kom. Kom om där. Titt ut. Ta bilen nu, spring. Vänta, är det en, ja, det är en polis och en kriminal. Filip, hämta upp mig här! Det är en polis där! Hämta upp mig här! Jag står här vid trädet! Jag orkar inte gå. Jag är för lat. Kom. Nu. Ah, hallå! Det är övergång här. Hon står bara in och får registreringsnumret. Före? Ja. Före stod det ABC123. Ja, det vet jag. Eller ABCDF. Då stod det Badim och med röd text längst upp. Oj. Hur lång är videon? Eller hur många minuter är det nu? 11 minuter. 11? Vi kör 4 minuter till. Okej. Måste vi hämta liksom grejer nu? Som nej. Nej. Vi kör! Ja. Vi kör på något sätt. Förlåt för att vi vill gärna att vi får 30 prenumeranter snart. Ja, hjälp oss att nå 30 prenumeranter. Vi har 29 prenumeranter och vi behöver få 30 prenumeranter. Snälla. Prenumerera gärna på min kanal. Filip Hagman MJ. Ja, där kör jag Roblox. Där gör jag Roblox videos, ger tips och gör story times och spelar Granny. Ja, jag fast inte men... många gånger, jag har bara gjort det något typ 3 gånger. Sök på Filip Hagman MJ eller Filip Hagman. Och så finns det en ikon med min gubbes ansikte. Din gubbes ansikte? Ja. Roblox ansikte? Mm. Va? Ja. Jaha, just. Jag har gjort så. Oj, nu verkar jag åt för långt. Mm, jag märkte det. Oj, det kanske lät lite högt för mycket. Stång borde ha varit framme nu. Stång? Ja. Eller så har jag kört fel. Nej, men... Jag fortsätter bara. Filip boy. Jag har faktiskt Movistar Planet. Ja, är det han? Ja, jag heter Nattvakten 123. Ja. Fast jag svarar... Han heter Nattvakten 123. Jag svarar inte på liksom random. Nej, han svarar inte på random. Ni kanske kan skriva era namn i kommentarsfältet så är där han är. Ska man egentligen, det jag sa. Så jag bara tänker... Åh, det var en stor fotboll här! Du är fram... Åh! Hjälp! Oj, nu kanske jag skrek. Vad stod det? Det stod någonting med top debug. Kanske stop debug. Top genebuga gerdela. Det är natt nu, Filip! Vi måste till diamantbanken. Ja, jag tror vi kommer vinna. Come on. Det är vårt mål. Råna diamantbanken. Come on. Om vi misslyckas, ja, då försöker vi i alla fall. Men vad sakta det går. Ja, nu. Kör, Filip! Men det går ju inte snabbare. Nej, jag märker det. Det laggar. Ja. Här är det! Ja! Det är öppet! Nej, vänta, det är stängt. Men man kan ju ta lasergrejen. Vänta, jag sätter så den är inte lockad. Men den är inte öppen än. Jo, men man kan ju ta den här lasern. Den borde komma. Fort, kom! Polisen! Spring! Jag fastnade. Du sa? Ja. Vi hann så här långt i alla fall. Ja. Nu är det slut på avsnittet. Vi kanske gör en till video just nu. Kanske. Ja, kanske. Precis. Så vi ses någon annan gång. Ja. Hej då! Hej då! Hej då!